Nicole Nordin ger svar på tal efter spekulationerna om barnen. Nicole Nordin har barnen Lennox, Lily och Diego tillsammans med exet Peter Forsberg. Nu ger hon svar på tal efter följarnas kommentarer. Hoppas jag aldrig behöver uppleva att glömma mina barn, skriver Nicole. Det var förra året som Nicole Nordin, 36, och tidigare ishockeyproffset Peter, Foppa, Forsberg, 50, bekräftade att deras kärlekssaga var slut efter 13 år tillsammans. Beslutet ska ha varit ömsesidigt och kärleksfullt fattat, och sedan dess har varken Peter eller Nicole valt att gå djupare i frågan. Det viktigaste är att fortsätta mötas kring sina tre barn, sonen Lennox, 11, dottern Lily, 9, och sonen Diego, 7. Nicole Nordin syns med okänd man, vem är hunken? Nu har det snart gått ett år sedan exparet gick skilda vägar. Nicole Nordin är stor på Instagram och hon har över 26 000 följare. Där delar hon bilder på de tre barnen, och vackra vyer från hemmet i Schweiz. Under flera tillfällen senaste tiden har Nicole synts med en okänd man. Nyligen publicerade hon flera bilder från deras skidresa tillsammans. Något som har fått flera följare att undra om det är hennes nya kärlek. Vem är hunken, undrar en person. Dream Team, skriver en annan. Mysigaste, skriver en tredje, varpå Nicole svarar, helt underbart. Nicole Nordin sätter ner foten, efter kommentarerna om barnen. Nyligen delade även Nicole Nordin ett bildspel på flera bilder som såg ut att vara från Alla hjärtans dag. När hon och den okända mannen tränar tillsammans och ser ut att ha det väldigt trevligt ihop. Följarna har även där kommenterat hyllningar och hur fint de ser ut att ha det tillsammans. Men efter en viss fråga kring Nicole Nordins barn tvingas hon sätta ner foten. Har du glömt att du har tre barn, skriver en följare. Nicole ger då svar på tal. Hoppas jag aldrig behöver uppleva att glömma mina barn. Går inte att föreställa sig.